Hej och välkomna till Västmanlands Television. Här får du dina lokala nyheter. Ekbacksbadet är nu färdigrenoverat. Hallstahammar firar förskolans dag. Vi börjar i Surahammar. Spolning av vattenledningsnätet pågår för fullt och i Ramnes och Virsbo börjar kommunen att spola ledningarna från den 20 maj till den sista. Och kommunen uppger på sin hemsida att vattnet kan bli missfärgat och att man ska låta vattnet rinna ett tag innan användning vid matlagning och tvätt. I Köpings utställningshall så har bildeleverna en sista utställning. Ja, under skoltid i alla fall. Men eleverna Lovis och Evelyn, de tänker fortsätta att studera konst efter examen. Ja, jag har sökt till konstskola och sen en skola för dataspelsutveckling. Så jag hoppas att jag kommer in på någon av dem. Tänker mig jobba inom allt, inom konst. Så jag vet inte. Avgångseleverna i bildklassen på Ulvi gymnasiet ställer ut sin konst här i Köpings utställningshall. Och du har fått den största väggen. Varför då? Jag vet inte riktigt. Jag fick den för att ingen annan ville ha den. Vilken tavla här i bakgrunden är du mest nöjd med? Vad svårt. Men... ja, den rosa där, de tre på den raden är det nog som jag känner mest för, skulle jag säga. Men vad har den första där, rosa tavlan, för historia? Hur kom den till? Ja, det är min utsikt från mitt köksfönster egentligen. Så det är ett foto jag tagit och sen skulle vi göra en målning utav det. Så, ja, det. Och den här fågeln då? Det var med till ungdomsmottagningen. Vi hade en utställning där tidigare. Och det var en av de första riktiga akvarellerna jag gjorde. Vilken är din favorittavla? Det är den med fåglarna och sen draken där borta. Vad är historien bakom tavlan med fåglarna? Fåglarna var väl mest för att jag tycker om fåglar. Och jag ville försöka göra någonting med fåglar till den här utställningen. Och för, ja. Och tavlan med draken? Det var något ur min fantasi bara. Jag ville att det skulle se ut som en växt fast i jorden. Ekbacksbadet i Arboga kommun har varit stängt under 2 somrar. Men i juni är det fritt framför allmänheten att ta sig ett dopp i Ekbacksbadets nyrenoverade utomhusbassänger. Under förmiddagen så samlades det hundratals barn och pedagoger på Hammartorget i Hallstahammar för att fira förskolans dag. Och det var första gången som de firade denna dag tillsammans. Tidigare år så har förskolorna i Hallstahammars kommun firat förskolans dag på egen hand. Men det här året så firar alla förskolor i kommunen tillsammans för första gången någonsin. Och idén till att fira förskolans dag, den idén väckte en liten tös. För en tid sedan så var det ett litet barn som har bytt i förskola.
Och pedagogerna frågar, för barnet var väldigt blygt och ville inte visa så mycket sådär. Och då sa vi det att prova och sjung Mamma Mu, för det kan de. Och det är någonting, och på den vägen vart det att det är klart vi ska göra här tillsammans, allihopa. För vi är ju ändå som en stor familj om man säger så. Vi har jobbat med samma saker, alla vill det här barnens glädje. Och då ska vi ha glädje tillsammans så alla kan vara med och alla kan känna sig delaktiga i den här gemenskapen. Hammartorget, och här sitter vi med förskolan Nyckelpigan. Vad är det ni firar idag? Det vet jag inte. Vet ni vad det är för något ni firar idag, eller? Är det något ni firar idag? Är det någon som vet? Ja. Mamma Mujumpa. Är det något annat ni firar då? Ja. Jag firar inte så där jul eller vår, eller jag firar inte sommar. Jag firar bara bosniska, bergen och sånt. Därför jag pratar bosniska. Ni har ju dansat och sjungit en del. Vilken är er favoritsång? Är det någon som har någon favoritsång? Regnen som stappar fötterna och klappar händerna och knäppa. Och det finns många anledningar till varför förskolorna firar den 16 maj. Jag känner här i kommunen och vet av de flesta förskolor som jag har varit på och känner personal som jobbar och ser vad fantastiska människor är som väljer det här yrket och verkligen vill barnens bästa och se när de utvecklas och lär, att det är ett helt underbart yrke och det ska lyftas fram, för det är så mycket lärande i det här lustfyllda som kanske glöms bort. Det är lite gulligt så, men det finns så mycket bakom det här gulliga som är värt att lyfta fram, som är så fantastiskt. Vad är det för någonting som finns det bakom det här gulliga? Jag upplever att många så här, tänker att allt börjar räknas när man börjar i skolåldern. För där har du också måluppfyllelse. I förskolan har vi strävansmål och det ska vi också fortsätta att ha. Men att vi bygger så många grunder, vi har språkutveckling till exempel, som händer otroligt mycket i den här förskoleåldern, som är viktigt att få bygga vidare på och barnen får inspireras och utvecklas i. Och när vi ändå var på Hammartorget så passade vi på att prata med fler barn. Jag skrikte så här, oho! Och sen vi hoppade och sen sa vi, oho! Och sen sa vi... Men har ni haft roligt idag då? Ja! Hur roligt? Jättemycket! Mycket roligt! Ja, det var allt för nu. Vi säger tack och hej och vi ses imorgon, eller som vanligt när du vill. Ha det fint. Hej så länge!